Epic är vårt nya blad till den kommande säsongen. En eh, stor satsning såklart, en viktig del i sortimentet som kommer att komma nu till säsongstart. Eh, det är ett blad som fyller en funktion som egentligen har saknats i vårt sortiment eh, tidigare skulle jag vilja säga. Vi har haft Unity nu i några säsonger som har haft jättemycket framgång. Eh, vårt mest skålade blad någonsin, ett riktigt skottblad då. Och vi har haft våra traditionella Unihoc-blad skulle jag vilja kalla dem. Player, replayer, player plus och de här som har ganska lite skålning och ganska raka. Men vi har känt att vi har saknat någonting mitt emellan. Vi vill kunna nå de här som, som vill ha lite av varje, så att säga. Och då har vi tagit fram Äppelbladet. Ja, först och främst har vi tagit fram ett blad som har en, en tydlig Unihoc-look. Vi använder ofta delar från tidigare blad för att behålla saker som man både visuellt och även känslomässigt när man spelar med bladet ska känna igen sig att det är ett Unihoc-blad man har. Så formen vi har på bladet här är ganska lik Unity. Vi har tagit ett rillsystem som vi har justerat en aning bara men att det är ändå är ett typiskt Unihoc-rillsystem. Vi har tagit en pre-hook där vi har gått ungefär halvvägs mot vad vi haft på Unity. Unity har en ganska kraftig prehook och exempelvis RePlayer har en relativt liten prehook. Då har vi gått mitt emellan, så vi har en sån här sväng på bladet. Mer än på de raka bladen men ändå inte lika mycket som Unity. Vi har en skålning som är relativt modest. Den påminner mer om Player Plus och RePlayer än vad den påminner om Unity. Den är mitt mittemellan skulle man kunna säga. Så det är inte så kraftig skålning men då har ändå en, en, ja, en ganska bra prehook på den. Det som vi har lagt till sen då som inte de här av våra rakare blad har det är den här kanten som vi kallar den här greppramen. Att man har ett litet steg från rillorna ut till kanten då så att man får en bra grepp runt bollen när man behandlar den. Så att, så att säga, det, det egentligen är egentligen en kombination mellan de här olika bladens spelegenskaper som vi, vi har i Epic.